supportrar, men om sanningen ska fram var underhållningsvärdet lågt igår. Jörgen Pettersson siktade mot Anders Andersson. Per Falström var bra i Hammarby-målet. Däremot så klarade inte hans försvar av att rensa undan här i andra halvlek. Joakim Persson, en lyckosam praktträff. 1-0 till Malmö. Backen, Jean-Paul Wunderburg, skadades. Leif Strand sköt över. Hammarby har problem.